Hallå mina vänner, välkomna tillbaka till Huggy Plays Forza Horizon 4. Jag hoppas att ni har längtat efter denna stund och ja, haft lite mycket för mig. Men nu är jag här igen och nu är det Hantverkarhåkan som är igång här, som ni ser. Jag fick den här bilen när jag startade spelet och jag kan egentligen inte riktigt förstå vad jag ska ha den till. Men jag tänkte att man ska alla prova det man har, så att vi får väl, ja, bytte fälgar till något lite snyggare så lite sportigare blir det. Men annars är det ju, ja, rörpularhåken som är igång här. Vi ska köra en dirt race idag, ett dirt race idag. Och ja, vi tar den här snygga bilen dit. Ni ser, det här är en gammal hederlig Ford Transit som lämpar sig för väldigt mycket säkert, framförallt för hantverk och sånt. Men jävlar, det kommer det bli. Ja. Hantverk och sånt lämpar den sig säkert för, men kanske inte som ambulans. Men det var väldans, pigg var den i alla fall. Jag är redan uppe i 120. Jag kan säga att jag har kört Ford Transit i verkliga livet och det var inga 120 på den, det kan jag säga. Men den här var, det här var en riktig racer Ford Transit, så att ja, ja, vi åker mot den nya dirt racingen som vi ska testa då. Och dirt racing, oj, det var inte bra. Ja, dirt racing, ja, har ju varit ganska framgångsrik i också. Så att självförtroendet är det inget fel på. Men ni hör ju här, här är det 130, det är fullt spett upp för backen. Jag kan säga, det är inte för mycket last där bak. Ska vi se, vågar vi köra om här i ytterkurvan utan att få sladd kanske. Så där, ja. 400 meters, turn right. Det är lite lurigt när man kör om så här, för man är så van vid att sitta på andra sidan där. Men det ska nog gå bra det här. Turn så, right. Turn right, ja. Vi genar lite kurvan här. In 200 meters, turn right. Så ja. Turn right. Är det turn right igen. Håller vi in i kurvan. Så, perfekt. Det är bara 1,3 km kvar. Jag antar att jag inte ska köra något dirt race med den här bilen i alla fall. Jag vet inte, jag får välja. Antingen får jag en ny bil eller också får jag välja någon av mina andra bilar. Hej vad det går. Oh, ups. Det var, ja. Nu ska vi se här. 400 meters, turn right. Turn right, ja. Så mina vänner, nu är vi alldeles strax framme. Så. Bromsar vi lite snyggt här. Så vi hinner med att stanna när det är dags här nu också. Så, ja, perfekt. You have arrived at your destination. Så! Nu du! Nu ska vi se. Ja, ja, just det. Jag ställde mig kanske lite dumt där. Nu. Jag ber om ursäkt. Ni ser vad sketen han blev på vägen hit. Ja, ja. Då så. Då trycker vi på den knappen. Och så ska vi ta fram den här. Och då är det här. Cotswolds Road Rally Trail. Då kanske, jaha. Ja, vi trycker på den. Och då ska jag faktiskt köra med den här bilen. Det var ju... Ja, men det blir ju perfekt. Vi kör med den. Jag tror jag bytte fälgar då, så det blev lite snabbare. Cotswolds Road Rally Trail. Så mina vänner, nu är det hantverkar-race här. Spänn fast er i skåpbilarna, för nu blir det åka om. Och, eller att ha koll på den här GPSen där. Det är egentligen bara att följa bilarna, men det går lite fort här. Och så när det kommer en kurva så ska man helst vara med i kurvan innan där. Så ja, bra, bra jobba. Snyggt, och stör honom på insidan här nu. Så ja, perfekt, jag har redan tagit den första. Så ja, och där, oj. Det händer något med grafiken där. Vill vi se? Då kör vi på. Jag har hamnat lite på efterkälken för de andra där, men det spelar ingen roll. Ja, det är långt kvar. Håll dig på vägen.
Så ja, snyggt. Snyggt jobbat. Håller på insidan där. Perfekt. Och så byter vi över till vänster där. Så, och så kommer det en skarpare vänster här framme. Inga, inte för mycket broms. Så ja. Så, perfekt. Jag håller tempot. Och så är det höger. Kan vi ta honom på insidan här då? Ah. Och nu är det ute i gruset. Så där ja. Nej, för fan, vad håller du på med? Flytta på dig. Så. Bra. Då tog vi honom med. Och här tar vi... Akta, det är hållt. Oj. Tar jag honom med då? Åh, vad bra. Bra jobbat. Och så är det höger igen. Och går höger, vänster hela tiden. Och det rycker i den här ratten som han håller på att bli helt tokig. Och nu går det skarpt höger här nere. Ska vi vara med på den då? Oj, jävlar, här flög det bra. Men ja, åh, vad bra. Härligt, jag är på gång. Nu tar jag dem på utsidan. Det här ser mer ut som begravningsentreprenörer. De får inte vara med i det här racet. Eller? De är länge rödbokare. Bra! Håll dig på vägen nu. För fan, nu leder vi. Och här går det undan. Och det är, ni ser ju, det är blackis här ute. Så att det gäller att komma rätt i den här kurvan här nu. Så ja, inte för mycket broms. Och så inte släppa på gasen för mycket heller. Bra! Bra jobbat! Nu tar jag dem. Håll dig där då. Och så kom igen. Rätt för backen nu så är det klart. Då är jag skåpbilskungen. Yes. Bra jobbat. Ja, skåpbilskungen kan vi kalla oss nu då. Det var väldans. De andra är inte i mål än allihop där, men det skiter vi. Jag går vidare. Så där ja. Får ni se mina moves här. Så, ska vi se vad som händer. Då får vi lite credits och grejer. Jag har några segrar nu. Så faktiskt. Och det, ja. Jag är stolt. Massa influens här. Ska vi se om det levlar upp här då. Jajamän. Då kanske vi får någon sån här. Kanske vi får ett par söta mockasiner. Eller något. Ja, fick jag en Legendary Ford RS. Eller, jag låste upp. Nu ska vi se här då. Ja, men den nådde inte helt upp. Men här ska vi se. Nu är det sånt. Horizon Wheelspin. Inga jävla kläder nu. Kom igen. Pengar eller bilar? Ja. Pengar är bättre än mockasiner. Kan jag säga. Så, vänner. Det var det. Då har vi... Lucas just secured their place into round 4 of the Dirt Racing Series. Tackar. So, the new event program has been added to your schedule and judging by your previous performance, I'm looking forward to seeing what you make of these. Ja, då låste vi upp några mer Dirt Race där, som ni ser. Och ja, vad, om det blir dem eller vad det blir nästa gång... Det har jag faktiskt inte den blekaste aning om. Här har vi också den här. The Eliminator. Battle to be the last one standing. Det skulle kunna bli om. Vi har även lite fler såna här laggodar att hitta där. Och, ja, vi har den där Lego. Lego Champions där. Och vi har Top Gear. Ja, vi har mycket att göra här. Men allting har sin tid. Och detta var detta. Jag tackar för att ni tog er tid att titta och ja, subscriba, kommentera, gilla, gör precis vad ni vill. Men som sagt, missa inte nästa episod av Hoogie Plays Forza Horizon 4. För tyckte ni att det gick undan idag, och det tyckte ni väl, så kommer det gå jävligt undan nästa gång. Okej, ha det gott så länge. Hej på er!